Hej och välkomna igen då. Idag så tänkte vi köra en liten auktionsanalys på Fileas auktion nummer 24 som gick av stapeln här den 12 november och det är ju en vecka sedan nu. Och de här auktionsanalyserna eller de här kommentarerna kring marknadsutvecklingen och händelserna är ju viktiga därför att det ger en, det är en temperatur på hur marknaden mår. Vi har ju då i vår omvärld fortfarande ganska stor oro då med stigande inflation, stigande räntor, stigande bränslepriser, stigande matpriser, krig i omvärlden, svältkatastrofer och annat elände då. Och det som gör... Nu ska vi inte vara glada för de här sakerna, det är väldigt tråkigt, men för oss då som representerar myntsamlare och numismatik så kan vi ju fortsätta att leverera positiva besked i alla fall, och det är vi glada för. Och vi satt ju då förra lördagen då på en välbesökt auktion. Jag tänkte så här att i vanlig ordning då så... Jag vet inte om det är vanlig ord, men i alla fall så tänkte jag kan släppa in på Göran Karlsson och han kan få börja med att kommentera kring den här auktionen och sen kan vi gå i clinch med de olika objekten och kommentera dem var för sig då. Mm. Ja, tack. Ja, det var en välbalanserad auktion med ungefär 1000 utrop. Hälften Sverige, hälften resten av världen kan vi säga. Och den generellt så var väldigt få objekt blev osålda. Och det som förtjänade att betalas blev väl betalt, var eftertraktat, eftersökt. Inga problem överhuvudtaget. Vi var kanske ett 20-tal som mest i salen. För det var en kombination av sal och nätauktion och förhandsanbud och allting. Men nätet var mycket starkt och bjöd starkt motstånd och det var över hela linjen i princip. Och jag har inte riktigt proportionerna mellan salköpare som ändå var i minoritet i förhållande till nätet då, som vann väldigt mycket. Mm. Och det var ju ett antal objekt som stod ut värdemässigt från början och klubbat prismässigt till slut också. Och flera av de tyngsta pjäserna gick till nätköpare då. Medan salen var med nästan upp in i det sista så att säga. Med näst budgivning och liknande då. Och många av salköparna är man ju bekant med på det sättet. Och då vet man ju också att det är riktiga köpare, samlare, har sina drivkrafter och så vidare. Så att av den anledningen känns det väldigt tryggt också med de prisnivåer som vi konstaterar uppnås och betalas då i branschen. Mm. Och här kan ju då flika in i det när du pratar om... budgivare som är med på nätet. Det här är något vi har pratat om många gånger tidigare, hur marknadsdynamiken har förändrats då, hur den svenska marknaden har öppnats upp och också hur tillgängligheten för att delta i olika aktiviteter har ökat. Man behöver alltså inte komma på plats, man behöver inte ta sig till Stockholm, man behöver inte ägna en hel dag från familjen och andra aktiviteter för att delta på en auktion, utan man kan göra det bekvämt på distans. Vilket också gör att vi får ett större och större genomslag utav distansbudgivning, alltså via online budgivningen då. Och de som är i salen är kanske där också av många andra skäl, inte minst det sociala. Det är trevligt att träffas då, va? Och det blir också lite aktiviteter efter auktionen och luncher och middagar och sånt där. Så att det är för dem som... är fysiskt på plats, har det kan säga, flera olika aspekter av aktivitet. Och dels att delta på auktionen då självklart, men även det rent sociala och kanske lite affärer vid sidan om i samband med auktionen då, vilket är en vanlig företeelse då. Jag vill flika in bara också då, hur viktigt det är att tillvarata chanserna till visningsmöjligheterna och materialet. För det är där till slut, om man är riktigt angelägen och djuplodar lite,
som marginalerna finns i upplevelse. Det är en sak att läsa en katalogbeskrivning, ytterligare en aspekt att själv uppleva vad det är man håller i handen efter egen förmåga och kunskap naturligtvis, men också i förhållande till en aldrig så bra färgbild så ska man ändå bedöma sånt som fotografier sällan kan förmedla helt och fullt, nämligen glans och eventuell djupspegel kontra patina, renheten på myntet och liknande då. Och där, det är så att säga tilläggsfaktorer som kommersiellt betyder väldigt mycket, är avgörande kanske rent av i budgivningssituationer. Mm. Det är inga akademiska kvaliteter vi pratar om, utan här är det subjektiva bedömningar. Och det i sin tur är förklaringarna till ibland att en del priser skjuter i höjden som man bildmässigt inte kan förstå riktigt. Varför blev det här objektet så pass kostbart i förhållande till åsatt kvalitet, i förhållande till hur du upplever bilden och så vidare. Medan verklighetsupplevelsen kan vara det där added value-aspekten som gör att två eller flera har sett det här och uppskattar det efter förtjänst och krigar om det till sista kronan. Och det du säger, det är en väldigt viktig synpunkt på Göran. Mm. Och det här är någonting man verkligen bör, om man har möjlighet, besikta materialet. För det handlar inte bara om att en del material kanske är bättre än det som det är beskrivet. Det kan också lika gärna vara precis tvärtom. Det kan vara sämre än beskrivet enligt sin egen uppfattning då, va? Så att det är viktigt att titta på materialet. Om det står 010 på ett mynt, är det? Eller om det står 01 på mynt, är det 01? Eller är det 010? Eller är det 1+01? Eller är det 01 då, va? Och det har ju oerhörd betydelse för det slutpris eller det pris man är beredd att betala. Kvalitetsbedömningen som görs av auktionsförrättaren är ju då, precis som allting annat, gjort efter bästa förmåga då, enligt egna erfarenheter och standard som man tillämpar. Det är absolut inte hugget i sten eller någon absolut sanning, tvärtom. Det finns gott och variation åt båda hållen. Utan det här får man se då som en indikation eller en riktlinje för utgångspunkt för budgivning då. Vi kan ju då säga det sammanfattningsvis då, som vi har sagt här under hösten, att det är fortfarande då bra drag, stark och omfattande budgivning. Det är många aktörer som deltar både i salen då, men inte minst på nätet. Och på den här auktionen, precis som på de tidigare auktionerna, så kan vi notera flera nya rekordnoteringar på material. Och överlag då kan man säga att det är en hög och stabil prisnivå. Vissa områden lyfts ett steg. Till exempel Gustav III:s riksdaler, Oscar I:s speciemynt, riksdaler riksmynt, Karl XV:s riksdaler riksmynt. Allt det här har etablerat sig på helt nya nivåer. Det som tidigare kostade 1500 kronor kostar nu 2500-3000 kronor, den här stilen då, va? Vilket också föranleder den här diskussionen som jag och Per-Göran hade innan den här sändningen om en ny upplaga av myntårsboken. Det behövs en ny prisuppdatering då, va? Och jag har tagit till med det. Jag återkommer om det längre fram här. Men om vi går tittar lite mer individuellt på de här sakerna då. Och om vi tar det här lite systematiskt då. Från början så har vi ju en fin avdelning med Magnus Eriksson. Den kan du kommentera. Du var ju lite aktiv i budgivningen på den avdelningen. Ja, det var väl kanske det finaste utbudet av Magnus Erikssons penningmynt i silver. Vi talar första hälften av 1300-talet och vi talar om typen med tre motställda kronor. Så det är de facto första typmyntet med kan vi säga Sverigesymbolerna som det har tvistats om i århundraden här efteråt och varit en konfliktorsak med Danmark, inte minst.
faktiskt. Och här var det en privat specialsamling som lämnats in och som företräddes av flertalet bokstavstyper. Alltså en bokstav som finns insatt i mellanrummet mellan de tre kronorna, motställda tre kronorna. Och det är flera, det är från A och framåt i alfabetet kan vi säga, inte alla bokstäver. Dessutom några symboler, torn, blomma och liknande. Och lite med varierande förekomst. Några är hyggligt vanliga i samlarkretsar. Andra är 2, 3 och till och med 4 R som fanns representerat i den här försäljningen. Då. Och prisbilden, särskilt på de rarare sakerna då, blev inte oväntat uppmärksammat ordentligt och välbetalt får man väl lov att säga. De här är normalt sett ganska svagpräglade och är de det minsta bättre än normalpräglat, då betalas de förtjänstfullt just för tydlighetens skull, inte minst. Och blir då någorlunda njutbara också faktiskt. Vi, andra sidan av de här mynten är ett vanligtvis vänsterbent gående lejon med ginbalkar då, så det var typiska förtecken för kungamakten på den tiden. Och då kan vi nämna det också någonting som har varit under diskussion under lång tid och som säkert många specialsamlare då på Magnus Eriksson ägnas åt för att få den här serien komplett. Mellan de här tre motställda kronorna då så finns det här tecknet som under lång tid och under all tid har diskuterats vad står de här bokstäverna för. Det är ju inte myntorter och det är knappast myntmästare. Är det myntordningar eller utgivningar? Vad är det frågan om? Varför har man alla de här olika tecknena? Det är spännande. Och här finns det en del teorier, jag har ingenting aktuellt i huvudet, men man kan ju alltid spekulera i vad det är. Jag tror inte att det är bara något konstnärligt inslag att man tycker att det här var kul, utan de har säkert någon betydelse. Kanske olika emissioner som man höll ordning på det här viset, va? Det kanske är en inte orimlig förklaring, men vi vet inte. Va? Men i vart fall så är det spännande och det är ett omfattande samlarområde. Va? Det finns många olika typer här. Jag har väl drabbats lite av just en specialintresse på det här området. Eftersom jag just vad gäller den här mynttypen aldrig ägnat mig åt den särskilt speciellt. Jag har haft några enstaka exemplar i gången tid och så. Men nu börjar en liten specialsamling växa till sig. Utifrån ett intresse att försöka kanske knäcka nöten eller fundera lite mer konkret hur det här hänger ihop egentligen. Vi får se om jag kan tillföra någonting i sammanhanget. Under tiden så är det kul att ha. Och om vi hoppar vidare då, också innan vi gick in i den här filmupptagningen så diskuterade vi lite grann innehållet, fördelningen på mynt och prisbild och så vidare. Och vi kan konstatera det att man kan säga att på stora hela taget var det ju en trevlig aktion. Det var ett bra, fint utbud, men den drogs ju med lite slagsida då. Till exempel så kan man ju säga att den tidiga perioden här, den moderna tiden, Gustav Vasa och fram till 1700-talet har ju varit relativt underrepresenterad när det gäller stormynt. Och vi har till exempel jag bara en svartsjödaler med här, vi har ingen Johandaler, vi har ingen Erikdaler, vi har ingen riksdaler 1718 Karl XII, vi har ingen riksdaler 1719 Ulrika Leonora. Men och inte Gustav II Adolf heller. Och ingen Gustav II Adolf heller. Men det finns där ibland och så finns det en del väldigt trevliga objekt, bland annat så bjöds det ut ett Johan den tredje 3 mark 1590 då med årtal då under valören här, och den är klassad här 1-1 plus, och den här tror jag många var intresserade utav, för man ser på bilden vilket vackert exemplar det är, och för de som känner till de här mynttyperna så vet man ju också att de är notoriskt dåliga, de är dåligt präglade, det är dålig metall,
Och få ett sånt här mynt i kvalitet 1 plus eller bättre, det är väl omöjligt praktiskt taget, va? Mm. Och när man tittar på den här så kan man ju då se att åtminstone enligt min bedömning, förmodligen enligt din bedömning också, att det var en strikt klassning 1-1 plus. Mm. Och det var ett väldigt attraktivt utrop då, 15 000 kronor på den här. Och det visar sig också att samlarmarknaden hade observerat det här efter hård budstrid och många inblandade, däribland jag själv. Var du också bjöd på den här kanske? Nej, faktiskt du, inte. Så klubbades den här då till i någon bemärkelse ett nytt rekordpris då, va? Det har väl inte sålts en sån här tid att det här priset? Nej. Så är det väl. För 90 000 kronor, möjligtvis kanske också det bäst bevarade exemplaret då till och med. Ja, definitivt tillhör topparna av just den här valörtypen. Det finns ju tre typer, men två som varav den här är den ena typen som är jämförbara, ska vi säga. Just det. Och sen till klubbat pris tillkommer ju 21% just också. Så att vad blir det? Så då är det 110 000 i stort sett. Och det som är intressant här också är att de här barriärerna för vad icke-riksdalermynt ska kosta har spräckts då. Helt plötsligt så kostar markmynt över 100 000 kronor då. Och det är vi inte heller riktigt vana vid att se då. Vad har vi mer då om vi går vidare som vi kan lyfta fram som lite spektakulärt? Ja, du kan ju ta den där. Vi har ju någon Gustav Adolf Dukat här. Ja, ett vackert exemplar präglade i Augsburg 1634, det vill säga 2 år efter Gustav Adolfs död. Vi har sådär, va? Och i bedömd 01 kvalitet som vi kan instämma i. Något, inte buktig direkt, men något ojämn. Men det kommer ju sig oftast av att det var brukligt för att man bröt. Guld är ju mjukt och man ville förr i världen känna av att det känns som guld, så att säga. Och då är de flesta äldre dukatmynt lite buktiga eller bär spår av sådana vikningar, så att säga. Hur som helst, den här var lågt estimerad då i 30 000 kronor. Och redan förhandsbudgivningen skjutsade upp betalningsnivån till, och utropet blev i praktiken under auktionen 160 000 kronor. Det visade sig vara med råge vad någon ville betala då just, och den klubbades för 160 plus procent då, så 195 000 ungefär allt som allt. Och det var definitivt en ny nivå etablerad för den här typen av sällsynt typmynt och utmärkt skick då. Så då har vi i alla fall 2 nya rekordpriset inom loppet av, hur många nummer här har vi? 59. Inom loppet av 20 nummer på auktionen så har vi 2 helt nya prisnivåer, 2 nya rekordpris. Och sen så rullar det väl på här lite grann. Vad har vi mer att säga? Ja, vi kommer ju fram till... Vi har ju den här lite intressant, va? Vi har ju en... omslagsmyntet. Precis. Sådär. Eller myntmedaljen. Medaljen då. Karl XI:s kröning då, va? 1675. Och det är ju en trevlig Karlstedmedalj som tidigare är okänd. I guld. I guld och både i privat och offentlig samling, ja, då, så vitt vi förstår då, va? Och vad man ska säga, det tråkiga då, om man ska säga att någonting är tråkigt, är att den är helt provenienslös. Ingen vet vad den har för stamtavla då, va? Vilket man egentligen gärna vill veta på den här typen av objekt då. Men det finns ju skäl till att man inte, så att säga, vill lämna proveniens. Det kan ju komma från någon
familj som inte vill skylta med sitt namn. Det är ju ganska vanligt att man inte vill tala om att man säljer av sitt arv till exempel då, va? Och det är ju sannolikt någon adlig familj som har haft den i sin ego och den vägen kommit fram då, för det, guldmedaljer är just kungliga gåvor då. Mm. Utrop 75 000 kronor, och det kan man säga är en försiktig värdering på den här typen av objekt. Och klubbades för 230 000 kronor efter hård budgivning. Och jag kan ju tycka, alltså jag kan ju fortfarande tycka att det är väldigt billigt i någon bemärkelse för den här typen av objekt, och egentligen gratulera köparen till det här då. Samtidigt är det ju också få som samlar på guldmedaljer. Det är svårt att samla guldmedaljer, för att de är så pass sällsynta då. Det är svårt att bygga upp en samling på guldmedaljer. Jag samlar ju sånt där själv, och jag var ju själv underbjudare på den här, men det är inte lätt att bygga upp en samling med guldmedaljer, så kan man säga. Va? Nej då. Det om något är så att säga en livstidsambition. Exakt. Och man får passa på med det utbud som dyker upp sporadiskt. Jag själv hade en sån period för 20-30 år sedan, och det var tack vare ett lyckosamt utbudstillfälle under 90-talet på ett antal auktioner som på den tiden prisnivåerna var mycket, mycket lägre. Exakt. Eftersom, ja, det fanns, det krävs stimulans, det krävs ett utbud, det krävs tillgång till objekt för att aktivera samlande och få någon att fortsätta samla på det området. Precis. Också. Precis. Utan sådana ingredienser så blir det en återvändsgränd förr eller senare. Ja, men precis. Det måste vara samlingsbart då. Va? Visst, man kan köpa en kronjuvel och ha som en, ska man säga, som en åskådningsobjekt, som en kronjuvel i sin samling då. Men har man ambition att samla sånt här, det är ju svårt. Man måste ha tålamod, och det kanske bjuds ut, kan man säga, internationellt en eller ett par sådana här medaljer per år då, totalt sett på den internationella arenan då, va? Ja, minst det. I bästa fall då, va? Och då går vi vidare här. Hur ser det ut på Fredrik? Ja, ska du någonting annat du vill kommentera här? Ja. Mycket hävdade priser på Karl XII i alla fall, rakt igenom. Väl betalt. Fredrik Riksdaler 1741 i kvalitet 01, klubbades för 30, det blir 36,5 ungefär, och 36,3. Det är också en etablerad nivå numera för den typen av kvalitet, värt att notera i alla fall. En plåt av det vackrare slaget var nummer 142 då, en daler 1725. Avesta präglad i naturell kvalitet. 010 kallades den för, klubbades för 41 000. Ja, det finns få som når den kvalitetsnivån i alla fall. Exakt. Och sen kan vi väl konstatera, eller hade du något? Ja, vi kan väl bara liksom säga, även nämna det här, att Adolf Fredrik Riksdaler, som i någon bemärkelse kanske har svevat lite anonymt under vissa perioder då, har ju en väldigt hävdad prisnivå på den här auktionen. Vi har ju utrop på, här är en 1 plus 0, ett utrop 2000 kronor klubbades för 8, en utrop 4000 klubbades för 7 och 4. Så att det var ju väldigt, väldigt bra priser på Adolf Fredriks Riksdalermynt här då. Och några av de bättre kvaliteterna gick för 18-20 000 inklusive klubbat ungefär. Så just det, precis. Det är den häraden. Sen var vi väl gemensamt överraskade av mängden riksdaler där som erbjöds under Gustav III:s kapitel. Det var nämligen 35 stycken enriksdaler från 1775 till 1792. Så alla årtal var väl representerade, tror jag. Och, så det var ju
ett par sidor upp och ner på det här viset med Gustav Fredriksdalar, och här var vi väl lite till mans då lite tveksamma till hur det här skulle gå då med det här stora utbudet av relativt sett vanliga mynt då. Och normalkvaliteter kan vi säga. Det var ändå, som det verkar, en sammanställd samling i normalkvalitet 1 plus och bättre. Och överlag då så gick allting kanske dubblades tre gånger de ansatta minimipriserna. Och just de här normalkvaliteterna var en mycket stark prisbild på 2-2,5 tusen genomgående. Exakt. Och det kan man säga, det är mycket mynt för pengarna då, om man jämför med motsvarande slantar för kanske betydligt yngre och mindre mynt som gladeligen betalas. Ja, du hade ju ett sånt exempel här i våra förhandsdiskussioner, en Riksdaler 1783 som låg i en sån här plastkassett då, klassad MS63, och auktionsutroparna hade då beskrivit den som 010, klubbades för 9200 kronor plus påslag då. Då kan man ju säga i någon bemärkelse att det är billigt för ett så pass vackert mynt, va? Ja, det är 11 000 och för 11 000 så får man en 0,0 vanligt årtal, 1 krona, 2 kronor hos den andra. Och då är det här ändå 1700-tals riksdaler, och inte minst är den här typen av mynt eftersökta i USA också, där de första dollarformatsmynten kom 1794. Och här talar vi om åren innan dess. Mm. Och det var ju mynt som de svenska utvandrarna hade med sig bort till USA också. Så att det som är intressant här, nu har inte vi pratat om det här tidigare, utan det blir bara som en snabb reflektion här. Det man kan säga om vanliga årtal i vanliga kvaliteter, det vill säga runt 1 plus, har etablerat sig på en ny prisnivå, klubbats för 2-2,5 tusen kronor från vanligaste årtalen, vilket indikerar ett inflöde utan nya köpare då, va? Och medan de här vackra exemplaren bedömer vi egentligen vara väldigt köpvärda, så att den lägsta nivån har tryckts upp medan den högsta nivån fortfarande ligger kvar i någon bemärkelse, fortfarande väldigt köpbart om man nu jämför med andra mynttyper då, va? Kommer säkert också att förändras på det viset, va? Och vad har vi mer då? Om vi går vidare framåt här i katalogen. Ja, det här är också intressant. Vi hade till exempel, om vi hoppar in på Karl XIV Johan, så har vi några kommentarer där också. Vi hade en jubileumsriksdal 1821, klassad då 010, utropad för 10 000 kronor. Här har man då inte anmärkt på att det fanns ett plansfel på den, vilket framgår tydligt utav bilden. Det är inte på något sätt ett ovanligt mynt, inte heller ovanligt i kvalitet, och då ska tilläggas. Men det är ett väldigt vackert mynt. Klubbades för 15,5 plus påslag, så det är ju 18 000 kronor ungefär, va? Och det är ju ett välhävdat pris på ett mynt som inte var topp på något sätt, även om det var väldigt snyggt då, va? Och sen ja, sen kommer vi in då på Oscar den första och Karl den femtonde här, och här har vi ungefär samma fenomen som på Gustav den tredje riksdaler då, att specimynten och riksdaler riksmynten då, fyra riksdaler riksmynten också har etablerat sig på nya lägsta nivåer då. Här klubbas ju 1 plusser för 2 000 kronor, 2 500 kronor. Och Karl den 15, ja, det är likadant där, va? Fyra riksdaler riksmynt,
2100-2800 kronor i 1 plus då, va. Och då ser vi här till exempel på 4-riksdaler riksmynt 1862 som är utropad för 500 kronor rengjord 1 plus. 500 kronor klubbades för 2100 kronor. Mm. Så att även här då, och det är klart det här är ju stora mynt. Jag har nog alltid tyckt att de här varit undervärderade. Det är stora fina mynt som har kostat alldeles för lite, va. Mm. Men nu har de börjat skjuta fart och det gick, här har vi till exempel en 1869 års 4-riksdaler riksmynt, 1 plus, rengjord, klubbades för 2400 kronor, utropad i 500 kronor då, va. Mm. Och faktum är att vi har lite samma fenomen som på Gustav III riksdaler här, när man kommer sen till de vackra exemplaren. 4-riksdaler riksmynt 1870-71 som då dessutom är graderad utav PCGS, MS61 och MS63, 01010. Så klubbas de för 6,6 respektive 8,8. Vilket då känns relativt prisvärt på något sätt, va? För så pass vackra stora mynt. Mm. Så att den undre nivån har tryckts upp ett ordentligt steg. Mm. Lägsta prisnivån på en 4-riksdaler riksmynt idag är 2,5-3,000 kronor i 1 plus eller 1 plus. Och det är nog, får man säga, det är en fördubbling av prisnivån bara om man backar tillbaka ett år i tiden. Mm. Medan de högsta kvaliteterna, ja, åtminstone på den här auktionen, landar en 10 000 eller mindre, va? Mm. Vilket är, känns köpvärt då, ja, absolut. Ja. Va? Så att det är en delad bild, men sammantaget kan man säga att den här prisnivån som har etablerats indikerar ju, och det ser ju väldigt tydligt att det är tillskott av nya samlare som kommer in på de här samlarvärda mynten då. Mm. Ja, utan att peka ut några speciella objekt, men det var en ganska hygglig kopparsamling, Skillingen bankomynt under Karl Johan och speciellt Oscar den förste. Mm. Ett gäng vackra fyrskillingar som en 1852 stod väl ut särskilt, klubbades 010, några fläckar sådär, men 6,2 det blir 8,000. Mm. Och men det är som en riksdaler koppar med kopparriksdaler kan vi säga i format faktiskt. Oerhört vackra mynt med porträtt. Och en del av de lägre kopparvalörerna betalades ibland mycket bra. Men det var efter förtjänst också. De var mer eller mindre röda och nästan till ocirkulerade. Och populära bland samlare både i Sverige, i Europa och i USA också. Faktum är att det ibland dyker upp snygga kopparmynt i USA från den här utvandrarperioden helt enkelt. Och då kan man föreställa sig att de fördes dit med de svenska utvandrarna bland annat. Och på samma sätt så var det ett skapligt utbud av kronmynt, Oscar II, Gustav V, 10 öresmynt i silver också. En hälften ungefär var väl slabbade som vi säger då, ligger i de här skyddade hårdplastkassetterna. Och då ska jag visa då för er som inte känner till de här slabbade mynt. De ligger alltså instoppade i hårdplastkassetter. De är alltså graderade utav två olika amerikanska företag, NGC, Numismatic Guarantee Group och PCGS, Professional Grading. PCGS. Ja. Professional Coin Grading. Vad sa vi nu? Strunt samma. I vart fall, två oberoende tredjepartsföretag som då certifierar mynt, det vill säga de graderar mynten och klassificerar mynten. Äkthetsbestämmer dem. Och förpackar dem på det här viset med, ska man säga, plomberade. Så att samlaren kan förhålla sig till den här professionellt bedömda kvaliteten då. Mm.
Och det finns ju mycket att säga om det här. Vi behöver inte gå för djup oss i det nu. I alla fall, man kan väl summera de avdelningarna och säga, och det är väl också lite av min egen personliga filosofi, att man kan köpa sådana här slabbare exemplar i lite olika kvaliteter, inte minst av det anledningen att man får kalibreringsexemplar. Så att man kan lägga de här bredvid varandra, jämföra med råa och oslabbade mynt som man håller i handen och jämföra kvalitet och se på ett ungefär vad motsvarar det råa myntet i förhållande till det slabbade myntet enligt amerikansk bedömning. Va? Mm. Sen har vi ju vårt synsätt i Sverige på hur vi graderar mynt och så vidare. Men det, man kan inte bortse från att över tiden så kommer fler och fler mynt och hamna i slabbar, även om inte svenskarna gör det så gör resten av världen det i alla fall. Och det börjar bli nästan ett krav hos flera av de stora auktionsfirmorna ute i världen när de får skapliga mynt inlämnade från sina kunder och så. Så är det ett sätt, ett ansvar från deras auktionsföretagens sida. Det ligger i allas intresse att optimera säljresultatet och en del av att nå dit här är att erbjuda mynt kanske då i de här kapslarna eftersom marknaden är beredd att betala lite extra för detta. Och inte minst ska vi komma ihåg, köpare idag sitter i Kina, Hongkong, i länder som vi inte betraktar som grannar helt enkelt, men likväl är intresset för världsmynt i stigande och det finns resurser där borta som vi har svårt att föreställa oss. Och det är ändå promilles promille som spiller över just på mynt, men vi märker på världsauktioner som har med konst att göra. Det rapporteras väldiga rekordpriser på olika verk och konstnärer och så vidare. Och det finns en kategori köpare som oavsett kriser i världen har överskottsresurser och lever sitt liv ändå. Inklusive att njuta av livet, inklusive att spendera på föremål och samlingar som man gillar att hålla på med. Och det kan vara bilar, det kan vara konst, det kan vara mynt, det kan vara frimärken och så vidare. Det vi kan säga, vi ska inte fördjupa oss i det här, men det man kan säga kort, vi ser bara några korta ord om det med certifiering. Ett, det som Per-Göran nämnde här, att vissa marknader accepterar inte mynt om de inte är certifierade, va? Mm. Helt enkelt. Och oftast handlar det om marknaden i Asien, där det går inte att sälja mynten om de inte är certifierade. Men det finns flera andra aspekter av det här. Kort så är det ju så där, mynten är tredjepartsgraderade, det skapar en ökad trygghet hos alla aktörer, man behöver inte diskutera kvaliteten i någon bemärkelse redan given, men det här är en sanning med modifikationer, vi återkommer det i en separat video. Men också mynten är också äkthetsbedömda, också en sanning med modifikation. Vi kan kommentera din senare video, men på det stora hela taget så är de väldigt duktiga, de här certifieringsföretagen. De är mycket professionella. Men mynten ligger också skyddade, vilket man inte ska glömma. De är skyddade för fortsatt åverkan från klåfingriga samlare och från handlare. Från luftangrepp och som sagt att man fingrar på dem på ett ordentligt sätt. Jag har ju suttit på många visningar och fått liksom kallsvettningar när man ser hur de här mynten visas. Jag har själv fingrat på mynten, men då med försiktighet, dyra mynt. Jag har gjort några videos på antika mynt i miljonklassen då, som ligger oslabbade, oskyddade, där alla samlare och andra kan hantera dem för hand. Då, professionella aktörer hanterar dem med försiktighet och tar dem bara på kanten då. Men jag har sett skräckexempel när samlare bara tar mynten på det här viset, och då pratar vi dyra mynt. Vi pratar mynt för miljoner kronor, den här storleksordningen. Så att här fyller certifierade mynt en stor funktion då de ligger skyddade. Men vi fördjupar oss inte det nu. Vi har mycket mer att säga om de här sakerna. Vi kommer att fortsätta och prata in i det oändliga. Och vi sammanfattar den här aktionen då, Per-Göran. Du får några minuter på att sammanfatta. Några minuter.
Nej då, nej, men det var styrketecken över hela linjen, inklusive utländskt material då, och det som är bra eftersökt, det betalas efter förtjänst, och konkurrensen kommer mestadels från nätet som märks, och det finns ibland ingen riktig hejd på det, va? Så att mycket tillfredsställande, stark plattform, och toppgrejer fortsätter att i den mån de kommer fram, så fort de kommer fram så försvinner de också. Mm. Det får man komma ihåg. Det här är ingen stadig ström och stadig närvaro av exklusiva saker. Vi har haft kanske ett decennium med fantastiskt utbud på auktioner. Men det börjar på något sätt kännas att det torkar upp här. Det har hamnat i goda händer, mm. i långsiktiga händer. Mm. Folk som samlar och lägger även stora kapital i den här typen av samlande har inställningen. Det här gör man inte som en dagslända några år och sen kastar det vidare, utan det är långa. Man har en långsiktig ambition. Det blir en familjeangelägenhet till slut kanske. Just det, och det var avslutningen på kommentarerna kring den här auktionsanalysen då. Det blir gärna det här tangentens riktning. Och jag kan ju bara hålla med om det som Per-Göran försöker beskriva här. Det är att numismatiken och myntsamlandet, trots all oro i omvärlden, lämnar fortsatta styrkebesked. Och jag kan ju då också som så att säga, aktör, som professionell mynthandlare, säga att det är inte bara på auktionerna som det fortsätter att rulla in aktivitet, utan jag ser det också. Jag kan säga, jag sitter ju med facit. Jag ser vad ni kunder beställer från min Tradera-sida och från min hemsida. Beställningarna fortsätter att komma in i oförminskad styrka, både stort och smått. Vilket också är en spegel av den verklighet vi lever i. Det finns ett stort förtroende för mynt, myntsamlande numismatik, som hela höstens aktiviteter har visat då, med oförminskad styrka, från Stockholm Numismatica, myntmässan 2 oktober, MISAPs auktion 1 oktober och nu Filéas auktion den 12 november. Och mitt eget så att säga, bottendrag, min egen kommersiella försäljning, där försäljningen fortsätter att tugga på. Då. Allt det här är styrkebesked, och det visar på att både ni och vi har stort tilltro till det vi håller på med. Va? Vi har stort förtroende för det här långsiktiga med myntsamlande. Då, va? Och det var väl det då. Nu har det varit en rekordlång analys, mycket prat runt omkring och mycket så att säga, föraviseringar om kommande videos som vi också ska göra. Men det här får avrunda det hela då, va? Ja. Okej, tack ska ni ha. Tack. Hej. Jag hoppas att du tycker den här videon varit något intressant. Och om du tycker det, kan du hjälpa andra med ett historiskt och eller numismatiskt intresse att också titta på den här videon. Och enklast och effektivast gör du det genom att gilla, dela, kommentera och prenumerera. Observera dock att det är helt gratis att prenumerera och att du heller inte förbinder dig för något. Och du kommer heller inte att få några oönskade mejl eller erbjudanden från mig. Och du kan när som helst avsluta din prenumeration. Så genom att prenumerera, gilla eller dela så hjälper du sålunda YouTubes och Googles algoritmer att ranka upp den här videon. Och gör det därmed lättare för andra med liknande intresse att se den här videon. Se också till att trycka på aviseringsklockan för att få ett meddelande när jag publicerar en ny video på YouTube. Och avslutningsvis, stort tack för att du tittade.